Då så, då ska vi sätta igång den här manifestationen. Välkomna till ett soldrängt Norrmalmstorg och till March for Science. Nu är det dags att manifestera och hylla vetenskapen igen. För andra året i rad, jag tycker vi ger er en applåd. Kristoffer Wolter heter jag. Jag är skådespelare och har fått äran att även i år presentera ett mycket digert och spännande program som självklart ska gå i vetenskapens tecken. Under dryga timmen så ska vi få möta professorer, chefer för våra största institutioner och inte minst politiker och ministrar. Och liksom förra året så är det här en global händelse. Det marscheras och manifesteras på flera hundra platser runt om i världen idag. Och målet med årets manifestation är att, lyssna nu, vetenskapliga fakta ska lyftas fram så långt det är möjligt i den politiska debatten under valåret 2018. Det är ju så att vi lever i en värld där många samlar sin information från Facebook och alla andra sociala medier. Information som ofta är lösryckt och åsiktsbaserad, så ska vi idag sätta ljuset på det motsatta, nämligen forskning, vetenskap och källkritik. Och eftersom det är valår så sätter vi ett extra fokus på våra politiker och makthavare och hur de förhåller sig till vetenskapliga fakta. Man kan ställa sig frågan, är våra politiker tillräckligt noga med vad de bygger sina förslag och åsikter på? Kan vi fullt ut kalla oss en demokrati om politikerna inte ger oss det rätta faktaunderlag? Det ska vi få höra. Det är några frågor som vi ska lyfta här idag. Men idag är det också startskottet för kampanjen och hashtaggen Hur vet du det? Ni har säkert fått foldrar som ni kan få av de här gulklädda personerna här ute. De delas ut just nu. Och hur vet du det är ju en enkel fråga. Egentligen är det 8 frågor som man kan ställa till makthavare, lärare, chefer eller till sig själv. Och målet med kampanjen, hur vet du det, är att fler ska veta vad vetenskap är och vad den kommer fram till. Samt att förmå politiker att använda mer vetenskapliga underlag under valrörelsen 2018. Man kan ju se det här som en hjälp eller kontrollfrågor till beslutsfattare och forskare så att vi sen ska kunna ta beslut på forskningsbaserad kunskap. Så! Då finns det en sak till som ni kan vara, för att ni ska få vara med lite mer i den här debatten så kan ni nog ställa en fråga till en politiker som ni sen, som vi sen kommer att prata med. Under hashtaggen Hur vet du det? Så då går ni in på Facebook eller Instagram eller Twitter och sen så kan de frågorna få komma med i debatten som förs här på scen. En sån fråga ska ju då vara knutet till det här, som till exempel åldersbedömningar på ensamkommande flyktingbarn. Det kan vara en bra fråga, alltså som att det ska ställas i relation till fakta och vetenskapliga fakta. Okej, cirka 75 organisationer står bakom den här kampanjen. Och det är föreningar, universitet, myndigheter och företag. Och nu ska vi få träffa 6 företrädare som ska ge sin bild av vikten av att ställa frågan Hur vet du det? Så nu ska vi välkomna Jenny Nilsson. Hon är utvecklingssekreterare på Svensk biblioteksförening. Välkommen. Ge en applåd. Tola Teri, VD Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin. Gustav Amberg, rektor på Södertörns högskola. David Samuelsson, generalsekreterare studieförbunden. Mats Eriksson, förbundsordförande för SULF, står för Sveriges universitetslärare och forskare. Och till sist, men inte minst, Ulrika Årehed, generalsekreterare för Cancerfonden. Hej, välkomna! Tack! Ni har ju med er
med de här, hur vet det, ni har ju med de här hur vet du det foldrarna, eller hur? Kan ni bara kort beskriva någon minut var varför det är viktigt för er organisation att vara med och backa upp detta? Vem vill börja? Jag börjar gärna. Ja. För frågan hur vet du det, den kan ju också följas av hur tar du reda på det? Och där tycker ju vi från Svensk biblioteksförening att biblioteken har en väldigt klar och tydlig roll. Kanske att man först tänker på forskningsbiblioteken, på lärosätena. Och de är ju viktiga direkt för forskningen. Men för att du och jag och vem som helst ska kunna utföra vår demokratiska rätt att ta reda på fakta, så krävs den infrastruktur som de kommunala biblioteken är. Och då tänker jag både på folkbiblioteken men också på skolbiblioteken. Att man redan från början ska lära sig hur tar jag reda på de här källorna och hur bedömer jag dem. Och det är också en del av den breddade läskunnigheten som behövs för att man ska bli en medborgare i ett demokratiskt samhälle. Tack. Ja. Applådera på bara. Tola, hur ser du på detta? Alltså, jag kommer från en vetenskaplig, ingenjörsvetenskaplig akademi som egentligen fyller 100 år nästa år, så att vi har varit intresserade av den här frågan om sanningar och vetenskap och forskning och att sprida gedigen kunskap i samhället i 100 år ungefär. Och gör det fortfarande. Och varför gör vi det? Alltså, om man tittar på vad som händer just idag i samhället, alltså det finns ju väldigt många sådana som man kallar alternativa sanningar, och det är väldigt lätt att bli förlorad, alltså för, på något sätt bli lurad av den typen av information som låter som vetenskaplig sanning men som ändå inte är det. Och hur ska man veta då vilken typ av sanning är det som man ska tro på? Och vi grundar allt som vi gör med vetenskaplig forskning och vetenskaplig fakta, och det betyder att alltså titta på den vetenskapliga metoden som gör att alltså man först och främst planerar väldigt noga sina forskningsfrågor, så att man försöker i förväg titta på olika typer av tankefel som kan förstå om man ska göra att testa någon sanning. Och sen gör man försök, man måste repetera försöken så att man ser att man inte har gjort någonting fel i själva försöket. Och sen måste resultaten publiceras, och det är jätteviktigt att de vetenskapliga resultaten som föreslås som sanning då granskas av andra forskare, så att de kan också testa samma hypotes. Och om flera och flera forskare kommer till samma slutsats, då närmar oss vi sanningen. Och det är den här typen av vetenskaplig metod som man ska försöka granska. Har den där sanningen som påstås vara sanning tagit fram med vetenskaplig metod? Det är det IVA står för, och det är därför vi är med på kampanjen. Tack för det. Jag skulle bara vilja ställa en fråga där. Du sa att det finns vetenskapliga sanningar som inte... Tola, jag pratar med dig. Du pratar om vetenskapliga sanningar som inte är sanningar. Vad skulle det kunna vara? Alltså det är såna pseudovetenskapliga forskning, alltså man kan, det är många, på många sätt man kan hamna fel. Alltså till exempel man kan säga att okej, om jag tittar liksom att du och du gör på det sättet, räcker det att säga att alla ni också gör på samma sätt? Det kan liksom handla om mängden av data liksom. Hur stor mängd data behöver man innan man kan säga att det generellt kan man tillämpa någonting? Och det är många studier där liksom man tittar på ett 10 stycken människor och säger att okej, men människor beter på det här sättet till exempel. Det är just sådana tankefel och sånt som man inte liksom använder den här vetenskapliga metoden. Och jag tror att det är jätteviktigt att alltså, till exempel lärarutbildningen ska basera sig på forskning, så att läraren kan undervisa eleverna i skolorna baserat på vetenskaplig metod, trots att man inte handlar om forskning i skolan. Det är jätteviktigt att titta på metoden. Tack så mycket. Gustav. Tack. Jag är alltså då, jag får representera landets universitet och högskolor, tror jag. Jag är ju då, jag är lite grann
blandade själv, för jag har kommit från KTH efter ett långt liv där, men nu är jag alltså rektor på Södertörns högskola som jag har humaniora samhällsvetenskap i första hand. Och jag skulle kunna säga precis samma sak som Tula just sa om den vetenskapliga metoden, men det jag tänkte medan jag hörde det var, hur känns den när den pågår? Och då tittar jag på mig själv i min forskarroll och då inser man att först tycker man det verkar jätteenkelt. Man förstår precis hur det här funkar. När man skriver ansökan så har man ju nästan papperna skrivna. Och skitenkelt. Och sen så börjar man jobba och då börjar det bli komplicerat. Så går man in i en depressionsfas där allting bara är kaos. Man fattar ingenting, det går upp, ingenting går ihop. Man har helt motstridiga exempel. Och så småningom börjar någonting utkristallisera sig. Så det är något helt annat än det man trodde. Och då börjar man kunna komma fram till någonting som kan likna kunskap. Och det där tycker jag, det kan man ju faktiskt jag brukar tänka på det till och med som student var det så. Man läste något, det lät lite enkelt när man hörde föreläsningen, så försökte man göra något själv så gick det inte alls. Och så småningom i repen. Det är ju nästan ett test man kan ha på, jag har det som ett test på mig själv om liksom jag är klara med det här eller inte. Är det tillräckligt, har det varit tillräckligt krångligt? Och så ska jag bara avsluta med att säga att den här frågan, hur vet du det? Vi är ju de som får den och ställer den till oss själva dagligen och stundligen, precis som Tola säger. Vi har alla våra metoder för det. Så vi tror nog att vi är bra på att fråga oss det och ställa den och svara. Men vårt problem är förstås att svara begripligt och kortfattat. Så med det slutar jag. Tack för det. David Samuelsson är generalsekreterare för studieförbunden som tangerar, antar jag, det som Gustav säger. Vad har du säga kring detta? Jag menar att för oss i de 10 studieförbunden så är det här, hur vet du det, en så oerhört väsentlig fråga, eftersom respekten för kunskap, fakta och sanning är grunden för ett demokratiskt samtal och det öppna samhälle vi lever i. Och den dagen människor, debattörer, börjar tumma på respekten för det, så rör vi oss mot fördomar, populism eller att undergräva vår demokrati. Och för oss i studieförbunden så jobbar vi varje dag i hela landet med att stå upp för demokratin och de demokratiska värderingarna och bedriva bildning, utbildning, kunskap genom möten och samtal som måste vila på fakta, kunskap och sanning. Och därför är det så oerhört viktigt att vi ställer oss frågan, hur vet du det? Tack för det, tydligt. Mats Eriksson, ja. Vad har du att säga? Alltså, varför är det här viktigt för ett fackförbund som SULF? Frågan, hur vet du det? Eller snarare frågan, hur vet vi det? Det är själva livsnerven i medlemmarna i det fackförbund som jag företräder, men också för andra som jobbar i akademiska positioner i de fackförbund, akademiska fackförbund. Att ställa frågan till oss själva, som har varit inne på, att ställa frågan till våra elever och till våra studenter, att söka kunskap, att ge studenterna en förmåga att tänka kritiskt och att kanske också lära sig bli en smula skeptisk. För att det är det, nämligen som krävs för att man ska bli akademiker. Så att det här är en oerhört central fråga som egentligen är livsnerven för oss som jobbar i universitet och högskola eller med utbildning också i andra delar. Tack så mycket. Tack. Ulrika Årehed är som sagt generalsekreterare för Cancerfonden. Och Cancerfonden är ju väldigt mycket baserad på forskning, antar jag. Ska vi se, du kanske den fungerar, får vi ta micken där. Ja. För oss handlar det här om liv och död. Cancer är ju en sjukdom som slår blint. Minst en av tre kommer att få en cancerdiagnos under sin livstid. Och när Cancerfonden bildades på 50-talet, då var att få en cancerdiagnos, det innebar att man hade 30% av dem som fick en cancerdiagnos överlevde, resten avled. Idag är siffrorna omvända, att det är 65% som överlever en cancerdiagnos, även om det är väldigt olika mellan olika typer av cancer. Men det här är ju tack vare forskningen, så vi har fått bättre diagnosmetoder, bättre möjligheter till screening, bättre behandlingsmetoder.
Och för oss handlar det om att i och med att det här är en sjukdom som slår blint, så att vi har en vision om att vi ska besegra cancer, att färre ska drabbas och fler ska överleva. Och för att vi ska kunna komma dit, det här berör alla oss här, så handlar det om att det bygger förutsätter forskning, evidensbaserad kunskap. Det är en förutsättning för att färre ska drabbas och fler ska överleva. Därför stöder vi den här manifestationen. Den är avgörande för liv och död. Tack, tack. Och det här har varit möjligt utan ert stöd. Så tack igen. Tack för er medverkan. En av anledningarna till att March of Science startade var ju som en reaktion på Donald Trumps alternativ fakta. Vilket också är titeln på vår nästa talares bok. Hon är en av våra ledande professorer inom filosofi. Expert på frågor som har med kunskap och inte minst kunskapsmotstånd att göra. Professor i teoretisk filosofi vid Stockholms universitet. Hon heter Åsa Wickfors. Tack. Jo, ibland är det ju så att vi inte vill ta till oss fakta. Det är det som kallas för kunskapsmotstånd. Det kan handla om fakta som hotar vår världsbild och tvingar fram förändringar i vår livsstil. Till exempel fakta om klimatet. Det kan handla om fakta som inte stämmer överens med vad min grupp, min ideologiska, kulturella grupp tror. Och det kan handla till exempel då om fakta om brottslighet och invandring, fakta om ekonomiska samband eller om vaccin. Och det kan handla om obekväma fakta som hotar vår självbild. De här tänkandes skevheter är högst mänskliga. Vi är inte bara förnuft utan också känsla. Och när känslorna tar över, särskilt då känslor av hot och ångest och äckel, då undermineras vår förmåga att ta till sig fakta. Då undermineras förmågan att tro på basis av goda grunder och belägg. Inte nog med det. I dessa lägen kan vi till och med utnyttja vårt förnuft för att hålla fast vid våra hotade övertygelser. Vi använder förnuftet för att ge en snedvriden tolkning av vetenskapliga data. Vi formulerar konspirationsteorier om att forskarna har en politisk agenda eller att medierna ljuger. Och vi mejslar fram pseudovetenskapliga teorier som alternativ till seriös vetenskap. Allt detta är alltså högst mänskligt. Men det är också utomordentligt farligt. Varför? Därför är helt enkelt att kunskapen har ett stort värde. Vi behöver kunskap om vi ska uppnå våra mål, både på individplanet och på samhällsplanet. Den som slår ifrån sig kunskap om kost och träning kommer inte kunna uppnå sitt mål att vara frisk och leva länge. Den som slår ifrån sig kunskap om vaccin riskerar att bli sjuk och att smitta andra. Och det är samhället som slår ifrån sig kunskap om miljö och klimat riskerar att på sikt gå under. Kanske kan man tillfredsställa tillfälliga mål genom att slå ifrån sig kunskap. Kanske kan man förtränga det obehagliga och leva några år till precis som man vill. Men verkligheten tränger sig oavvisligt på och då är det ofta för sent. Också den politiker som får för sig att basera sina beslut inte på kunskap utan på vad man vill tro kommer att misslyckas med att uppnå sina mål. Hur vet du det? Detta är kunskapens grundläggande fråga. För kunskap är inte bara övertygelse, det handlar inte bara om vad vi tror. Kunskap är sanna och välgrundade övertygelser. Och utmaningen då förstås är att det kan vara väldigt svårt att veta hur goda grunderna är, hur välgrundade våra övertygelser är. Nästan alltid så finns det en möjlighet att man har fel. Man kan ha gjort aldrig så goda undersökningar. I slutändan handlar det väldigt sällan om att man har otvivelaktiga bevis.
Det här gäller vardagskunskapen och det gäller den vetenskapliga kunskapen. Det finns alltid ett potentiellt glapp mellan vad vi tror och hur det är. Att vi kan ha fel inbjuder till ödmjukhet. Och det betyder att vi måste vara öppna för invändningar. Men det är väldigt viktigt att komma ihåg att det här faktum att vi kan ha fel är inte en invändning i sig mot våra övertygelser. Det här är någonting som kunskapens fiender ibland utnyttjar. De säger det är bara en vetenskaplig teori, den kan vara fel. Visst, den kan vara fel. Men det är inte en invändning. För att komma med en riktig invändning måste du komma med argument och evidens som pekar mot att det vi tror, våra teorier, inte är rationella att acceptera. Det måste ge mig något skäl för att tro att det vi tror är faktiskt fel. Inte bara att det kan vara fel. Och då blir det en fråga om hur pass starka argumenten är. Och det är inte alltid vi kan avgöra de här sakerna. Ibland är det så att vi har argument på våra sidor. Och då är det enda raka att söka vidare. Det är det vetenskapen gör. Det här att söka vidare, att ställa sig den här frågan, hur vet vi det? Att vara öppen för att man kan ha fel, det ligger i vetenskapens väsen. Och då pratar inte jag bara om naturvetenskap, jag pratar också om humanvetenskap och samhällsvetenskap. Det handlar om att undersöka grunderna, argumenten och evidensen och närma sig sanningen. Väl medveten om att man kan ha fel, forskar man vidare. Och man vänder och vrider på saker för att försöka upptäcka felen. Ibland blir det ändå fel. Det ligger i sakens natur. Men det finns inget annat sätt framåt än att tro det som vi har de bästa grunderna att tro. En komponent i det här som kallas för postsanningens tid är den så kallade expertisens död, ifrågasättandet av vetenskaplig expertis. När en enig ekonomisk expertis varnade för konsekvenserna av Brexit så sa en ledande engelsk politiker: vi har fått nog av experter. På EPA, den amerikanska miljömyndigheten där Scott Pruitt är chef, där gör man sig av med mångårig vetenskaplig expertis för det passar inte den egna agendan. Och då använder man sig av populistiska argument för att få igenom den egna agendan. Experterna, säger man, de hör till eliten. Det är auktoritetstro och tro på de vetenskapliga experterna. Märkligt nog kan man höra liknande tal i den svenska skolan. Tänk själv, lita inte på de vetenskapliga auktoriteterna. Det är förstås bra att tänka själv. Men för att det inte bara ska bli ett löst tyckande måste man ha kunskap. Och den kunskapen kommer just från de som vet mer, det vill säga från experterna. Att lita på experter är inte en auktoritetstro. Det handlar inte om att man litar på en viss person, man litar på den vetenskapliga institutionen. För centralt för de vetenskapliga institutionerna är att man har interngranskande mekanismer. Vi forskare, det vi gör är att vi ägnar oss åt att ifrågasätta varandra. För det är förstås så att också forskare drabbas av tänkandes skevheter. Vi vill gärna att våra teorier ska vara sanna. Vi vill inte ha fel. Och det är just därför att det är så viktigt som de här forskningsinstitutionerna har de här interngranskande mekanismerna där vi ifrågasätter varandra och tar oss fram till sanningen. För så här är det, den som sitter ensam i sin kammare hamnar lätt fel, också forskaren. Det här kräver förstås att våra institutioner är välfungerande. Till exempel att korruption och jäv motarbetas. Här brister det ibland, som bekant. Och då undermineras förtroendet till institutionerna och det är väldigt, väldigt farligt. Det kräver också att forskningen inte styrs av politiska, ekonomiska eller andra agendor. Så det kan gå snett, det är inte så att institutionerna alltid fungerar väl. Men det finns ingen bättre modell än den vetenskapliga institutionen för att ta fram kunskap. Och det goda forskningsseminariet, där man gemensamt diskuterar invändningar och värderar argument, är en förebild för det goda demokratiska samtalet. Och det är också på det sättet politiker måste tänka och basera sina beslut. Så låt oss minnas vår felbarhet
Och låt oss ta sökandet efter kunskap på allvar, inse att det är svårt, det är lätt att ha fel. Och när vi känner väldigt starkt i en fråga, när vi känner oss hotade eller arga, då är det extra viktigt att vi ställer oss den grundläggande frågan. Hur vet jag det? Har jag goda skäl för mina övertygelser? Tack så mycket. Tack Åsa, tack. Oerhört spännande. Jag har en fråga. Vi kommer att träffa politiker snart, men även journalister senare. Journalistens kärna någonstans är ju att våga sträva efter sanningen i sin berättelse. Och då tänkte jag hemma på kammaren, vad är sanning? Och då tänkte jag, det måste vara den perfekta frågan till en filosof. På ett torgmöte. På ett torgmöte. Vad är sanning? Ja, nu ska ni få enminutersversionen av det. Alltså sanning, det är en egenskap hos våra övertygelser, vad vi tror och vad vi påstår. Och vad som är specifikt för den egenskapen är att den inte är upp till oss. Det är inte upp till mig om mina övertygelser är sanna eller inte, utan det är upp till världen. Och i den bemärkelsen är sanning objektiv. Sanningen hos mitt påstående att solen skiner idag, det beror inte av vad jag tror om saken, vad du tror om saken eller vad ni tror om saken, det beror på vädret. Och det här glappet mellan vad vi tror, hur det är det som är där, som är centralt för sanningens objektivitet. Tack för det. Vad är då skillnaden mellan fakta och sanning? Alltså fakta, de har ju ut i världen, det är ett faktum att solen skiner sådär. Sanningar, som sagt, sanningen är en egenskap hos det vi säger och det vi tror. Så det finns naturligtvis en väldig massa fakta som vi inte tror någonting om. Så. Tack! Ge dig en applåd, Åsa Wikfors. Tack så mycket. Ja, jag ställer frågan innan. Är våra politiker tillräckligt noga med hur de baserar sina förslag med fakta? Och det ska vi få reda på nu. Ni är dags att välkomna de som ska stå lite extra i centrum den här dag, nämligen politikerna. Vi börjar med Anna Starbrink, hon är gruppledare för Liberalerna i Stockholm, tillika landstingsråd. Vi kan ställa oss runt bordet här, tror jag. Hej! Välkommen. Här har du en mikrofon. Vi har Talla Al-Kurdi, oppositionslandstingsråd. En applåd. Hon är företrädare Socialdemokraterna. Sen har vi Daniel Heldén, är miljöpartist och trafikborgarråd i Stockholm. Hej. Välkommen. Jag tänker att vi ställer oss runt bordet här. Och sist men inte minst så har vi oppositionsborgarrådet Cecilia Brink som företräder Moderaterna. Hon är också vice ordförande i trafiknämnden här i Stockholm. Välkomna! En grundpelare i vår demokrati är ju att fritt och öppet diskutera våra åsikter. Men om diskussionen inte är faktabaserad, vad händer då? Och vad händer, kan ni ge något exempel på när ni har upplevt ett dåligt kunskapsunderlag eller falska nyheter, att jag har ställt till det i en politisk diskussion eller ett beslut? Var det en svår fråga? Det beror på hur länge vi får hålla på. Ja, jag har någon som gör sådär när det är dags att avsluta, så vi kör på. Det händer varje dag, skulle jag vilja säga. Varje dag? Varje dag, i små frågor, i stora frågor, att vi liksom måste förhålla oss till en bild av det vi gör som inte alls stämmer med verkligheten. Det kan gälla stadsbyggnadsfrågor, det kan gälla allt möjligt annat, där man liksom måste tala om för folk att men det förslag vi har, det är ju inte så här. Vi föreslår själva verket detta. Det ni argumenterar mot är det här. Det finns inte. Sånt händer hela tiden. Ja. Det är ju, om man bara ägnar sig åt att vara på Facebook eller Twitter eller Instagram eller något annat, så är det ju det som händer stup i ett. Det är en stridström, en flod av olika typer av synpunkter på allting som vi gör. Vi fattar ju beslut dagligen om den här, vi då för själva staden. Och det är många stockholmare som har åsikter om det. Det strömmar liksom in alternativa fakta. Det strömmar också in fakta, men den här otroliga mängden gör att det är extremt svårt att liksom hålla ordning på allt det här. Då blir en naturlig följdfråga, hur gör ni för att undvika detta? Hur gör ni för att sila, så att säga?
Ja, alltså man kan, för det första kan man inte läsa allting som dyker upp, det går ju inte, för man kan inte processa allting i hjärnan, men sen gäller det ju att själv då tydligt argumentera för den sak som man driver, om det är, vilket beslut det än är, om man ska dra fram en spårvagn här eller om bilarna ska gå dit, så finns det alltid någon form av idé om att det finns en annan vetenskaplig sanning, även om de mest elementära kanske sakerna. Och då får man ju argumentera för det. Jag har ju så att jag har en blogg till exempel där jag lägger upp mina argumentationer, om det är forskningsrapporter eller vad det är för någonting som man behöver för stöd, för att reda ut den diskussionen. För att man kan bombarderas med allt under en dag. Så då gäller det liksom att ha den där stadgan i det man säger. Tack. Talla, vad har du för erfarenhet? Ja, men jag delar nog det vittnesmål som jag hör. Även om jag inte tror att det än så länge är så pass alarmerande som vi kanske kan tyckas tro att det är. Från vårt håll så är det så att vi har ju nära kontakt och kommunikation med dels professionen, men också även när det kommer till trafikfrågor, för det är det jag sysslar med, det är ju trafiknämnden i landstinget, så är det ju också med forskningen. Men, och där har vi ju också olika institutioner som K2 eller VTI med mera som tar fram olika analyser. Och där är det viktigt att man som politiker inte bara förlitar sig på vad andra säger, utan också säkerställer att man själv bär en kunskap. Och att man läser de här analyserna som finns för att kunna göra den där argumentationen så tydlig som möjligt. För det är också en viktig del att ha med sig. Alltså ska vi kunna stå upp för den fria forskningen och kunskapen och så vidare, så måste vi också säkerställa att demokratin hänger med. Så där är det viktigt att vi inte bara analyserar men också argumenterar, precis som Daniel säger, tydligt utåt. Tack. Vad tror du? Alltså, hur kan ni politiker förebygga att ni inte går i fällor eller fattar beslut på felaktiga grunder? Den öppna debatten är ju viktig, och frågan hur vet du det är ju central att ställa. Nu har ni formulerat den åt oss här och kommer att påminna oss, och jag tror att det är väldigt bra. Jag är ansvarig för hälso- och sjukvård, och ni kan tro att det finns mycket att diskutera där kring vetenskap, och vetenskap och beprövad erfarenhet är ju helt centralt, men det finns nästan ingenting som kan reta upp så många människor som när jag hävdar att vi ska grunda hälso- och sjukvård på vetenskap och beprövad erfarenhet, för då kommer genast diskussioner om anekdotiska erfarenheter. Jag har inte vaccinerat mig, men jag har ju överlevt så här långt. Evidensbaserat. Och att ta de diskussionerna och faktiskt orka driva på att vi ska i alla lägen i hälso- och sjukvården baserade på vetenskap och beprövad erfarenhet, då får man en stor konflikt, men den måste man orka ta. Men om det är då så att man jag tycker det är spännande när värderingar krockar med faktaunderlag, alltså som inte stöder värderingen, till exempel anta att det här är moderat, sänk skatterna, det ger fler jobb, men så kanske det inte finns tillräckligt mycket evidensbaserad forskning på det, eller vad heter det, forskning ska jag säga på det. Hur gör man som politiker när man vill föra fram ett budskap men man inte riktigt finner stöd för den? Ja, men man får ju läsa på. Man får ju inte vara blind och bara sitta och läsa på sociala medier och tro att man får i sin egen lilla bubbla allt man behöver och beslutsunderlag, för det får man inte. Men vi har ju fantastiska resurser. Vi har medarbetare, vi har experter, och vi värnar våra experter i hälso- och sjukvården. Vi kan få fram så otroligt mycket kunskap och fakta. Och ibland pågår ju en diskussion. Vad är rätt och vad är fel egentligen? Ja, men då måste vi ju lyssna på det också. Jag ska aldrig bedöma vilken behandlingsmetod som är den rätta, såklart. Men jag ska ju ställa krav på vårdens utförare att de ska reda ut det här och faktiskt välja den metod som passar bäst. Men vi ska akta oss för att politiker ska gå in och detaljstyra där vi inte har kompetensen. Jag tror väldigt mycket på att låta experterna få vara just experter och att vi ska dra nytta av det. Det mår hela samhället bra och politiken blir så mycket bättre. Ja. Det är klart att experterna ska vara experter, och det är ju när vi tar fram beslut, eller när vi ska ta beslut, så har vi ett stort underlag som våra tjänstemän också har tagit fram. Men så ska man ju vara medveten om att samhällsvetenskapliga fenomen eller det som händer i samhället, så det finns ju liksom inget imorgon exakt vad som händer. Det finns en massa forskare som har olika idéer, och då gäller det ju för oss att
veta om att det finns olika idéer om vad som händer om man gör en viss sak. Och sen i slutändan så måste vi välja. Det är ju det på något vis som är vår uppgift. Annars hade ju vi varit vetenskapsmän eller kvinnor som helt enkelt arbetar med de här frågorna på det sättet. Men det går inte eftersom man inte alltid kan avgöra. Det är lite det vår uppgift. Men underbyggt såklart. Nu är det så att vi närmar oss valet med stormsteg. Flera opinionsundersökningar indikerar nu att sjukvård och lag och ordning kommer vara två av de största valfrågorna. Är de två frågorna lätta att knyta till vetenskapliga fakta, skulle ni säga? Det varierar nog, skulle jag vilja säga. Jag tror att man lite grann får försöka hålla isär begreppen. Daniel var inne på det lite nyss, att politik i sig är ju ingen vetenskap. Vi är ju värderingsstyrda och vi vill olika saker och värderar därför olika saker på olika sätt. När det gäller sjukvård är det möjligen enklare. Vetenskap och beprövad erfarenhet, evidensbaserade behandlingsmetoder. Men det finns ju en väldig massa som inte handlar om det, som också ingår i politiken. Det måste fattas beslut om ledning och styrning. Det måste fattas beslut om hur organisationerna ska se ut. Precis som det när vi fattar beslut i frågor som påverkar trygghet, har att ta hänsyn till sånt som faktiskt inte går att egentligen bevisa på det ena eller andra hållet, utan har rätt mycket med våra respektive värderingar och politiska åsikter att göra. Och lag och ordning då? Jag tror det är likadant där. Är den mer värderingsstyrd än... Det beror på vilken ända du tittar på. Tittar du i ändan, vi vill ha upprätthålla lagordning, vi vill ha en fungerande stabil rättsstat, vi vill ha förtroende för rättsstatens institutioner, vi vill att människor ska känna sig säkra och trygga när de rör sig i stan och när de rör sig i sina hem. Vi vill att polisen ska ha resurser att kunna klara upp brott och så vidare. Det är självklart, det är inte värderingsstyrt, det tycker vi alla. Däremot är vi ju inte överens om hur vi ska nå dit. Hade vi varit det, hade vi redan varit där, så att säga. Tack. Ja, Kalla. Men jag tänker också, apropå det Anna sa, att lyssna på expertisen, men det handlar också om att möjliggöra för expertisen att få det utrymmet. För det kan vi ju se i många områden, att vi kanske bygger upp från politikens håll stuprör som omöjliggör för professionen att faktiskt få vara delaktig i det de bör vara delaktig i och ska vara delaktig i. Vi ser det inom sjukvården, men vi ser det även när det kommer till möjligtvis när det kommer till integration och när det kommer till lag och ordning. Att det kan bli, menar jag, inom lag och ordning definitivt väldigt känslostyrt, istället för att titta på hur ser statistiken ut, hur ser fakta ut. Ta exempelvis när det kommer till tryggheten inom kollektivtrafiken. Vi vet att tryggheten inom kollektivtrafiken exempelvis, ja men rätt så bra. Men ju mer vi pratar om att det blir en ökad otrygghet i kollektivtrafiken, desto mer kanske folk svarar just, ja men jag känner mig mer otrygg än vad jag gjorde igår. Alltså det finns en koppling där, hur vi som politiker argumenterar och pratar om de här frågorna. Samtidigt också när det kommer till just statistiken, förlåt att jag använder exempel kollektivtrafik, men det är det jag kan bäst. När det kommer till just tryggheten inom kollektivtrafiken, ja men där svarar ju folk, vi behöver mer synlig personal. Men om politiken då nedmonterar organisationen för att få mer synlig personal, då blir det inte den sammankopplingen som det bör ske. Och där tycker jag att det är möjligtvis att vi styrs för mycket av opinionsundersökningar och mindre av just fakta under valtider. På tal om opinionsundersökningar så har Vetenskap och allmänhet som ligger bakom den här manifestation. De har frågat via SIFO frågat 1000 svenskar från 15 år uppåt om hur de ser på hur politiken lutar sig mot vetenskap. 6% av allmänheten tycker att svenska politiker främst grundar sina åsikter och ståndpunkter på fakta. Det är ju ett tyckande från folket, kan man säga. Det tyckande, men vad säger det om er? Har de rätt, så att säga? Nej, jag tror inte att de har rätt helt och hållet, men delvis alldeles säkert. Jag tror att det vi måste göra, om man ska vara en duktig politiker... Vad sa du? De har inte rätt, men... Jag tror att delvis har de rätt. Ja, men absolut. Ja. Jag tror inte all... De flesta politiker är fritidspolitiker. De läser handlingar som de får inför möten. De jobbar med helt andra saker hela dagarna och ägnar sin fritid åt detta. Det måste man förstå, att det så ser vardagen ut för de allra flesta politikerna. Sen är vi här, har ett helt annat ansvar, för vi har fått förtroende att ägna hela våra dagar åt detta.
berätta. Man kan ställa mycket större krav på mig, tycker jag, än på kollegor som inte har den möjligheten. Men det vi då måste göra, det är ju att inte bara förlita oss på ett underlag som vi får från våra närmsta tjänstemän. Vi måste ju gå ut och möta samhället utanför, själva söka upp kunskap, ställa frågorna kritiskt. Hur vet du det där till våra tjänstemän? Men uppenbarligen så kommunicerar ni ju inte detta eftersom 6% anser att ni faktiskt inte gör det. Nej, jag vet inte riktigt hur vi ska kommunicera just det. Jag tycker mer att det kan vara så att vissa frågor man har göra det. Vara aktiv, ja. Samla kunskap, möta experter. Det är så vi måste göra för att få bra beslutsunderlag. Kan det vara så enkelt att det i vissa områden är väldigt mycket enklare att bygga på vetenskapliga fakta än andra? Och vilka områden skulle det vara i så fall inom politiken? Men jag tror kanske att det inte att man kan dela upp det i politikområden, så att säga, utan det finns nog inom varje område. Så om jag tar hälso- och sjukvård som jag kan bäst, så är det ju hur ska vi organisera en bra vård? Det är ju en sak. Vilka metoder ska man använda? Det är en annan sak. Hur ska ekonomiska styrmedel se ut? Det är en tredje sak. Och det finns säkert variationer där av hur mycket vetenskap det finns att luta sig. Jag hoppas att ni tar med er, hur vet du det, rakt in i valdebatten 2018. Tack så mycket, ja, för att ni kom. Tack. Tack. Jag hade faktiskt en väldigt spännande fråga om just cykelbanor i Stockholm, men det kanske var bra att vi inte tog upp den. Det hade kanske blivit för jobbigt. Nu ska vi träffa en företrädare för det vi kallar den tredje statsmakten, nämligen massmedia. Tidningen Fokus listade henne 2015 som Sveriges mest inflytelserika person inom kultursektorn. Hon har varit korrespondent i Bryssel, den yngste P1-chefen genom tiderna, vilket även gäller hennes nuvarande post som hon besitter idag, nämligen VD för Sveriges Television. Ge henne en varm applåd, Hanna Stjärne. Hej Hanna, hur vill du stå? Ska vi stå här eller ska vi stå här? Vi står väl lite längre fram, ja, tycker jag. Ja, det är bra. Ja. Hej! Om vi börjar med samma fråga som vi ställer till politikerna. Är journalister tillräckligt, och det är ett viktigt ord, tillräckligt noga med att med faktabaserade och källkritiska underlag i sitt arbete? Vi kan alltid bli bättre. Och jag tror att det är själva utgångspunkten som man alltid måste ha. Men igår så var jag på rapportredaktionen hela dagen. Jag satt på stolen bredvid Katarina Sandström med Mats Knutsson alldeles bredvid. Och den vanligaste frågan som ställdes hela den dagen, det var just, hur vet du det? Fast vi nöjer oss inte med det. För att om du säger att du vet någonting till en journalist, så kollar vi i efterhand om det stämmer. Så vi går inte bara på vad du säger. Vi går så ofta vi kan tillbaka till källorna. Och när jag funderar över journalistik och vad journalistikens roll är och jobb är, vad det är att vara journalist, så brukar jag tänka på en sak som Carl Bernstein, en väldigt välkänd journalist som var en av de som avslöjade Watergate-skandalen. Han formulerade det så här när han skulle säga vad journalistik är. Då sa han att journalistik, det handlar om to seek the best obtainable version of the truth. Alltså, om du ska översätta det då? Journalistik handlar om att ärligt försöka söka och försöka komma så nära sanningen som det bara går. Och att ha ett väldigt ärligt uppsåt till det som är oberoende, som inte är kopplad till inga politiska hänsyn, inga hänsyn till kommersiella intressen, till företag, utan ärligt seek the best obtainable version of the truth. Och hur gör man då som ett valår som detta när ni har massa partipolitiska program att jobba med? Är ni noga med hur de använder faktbaserade och källkritiska underlag? Alltså, nu pratar jag om partiernas valmanifest. Ja, men journalister jobbar ju som bara den ett valår. Det är ju viktigare än någonsin att hela tiden försöka kolla. Vad är det som stämmer? Vad är det inte som stämmer? Vad har du för källor till det här? Och då har man ju i till exempel en partiledarutfrågning väldigt kunniga utfrågare som står där, som har läst på i förväg. Men det är klart att när man står där och får uppgifter kastade mot sig, så är det inte alltid man kanske kan genomskåda det mitt i stunden. Och då gör vi kollar efteråt. Och hur gör ni det? När ni väl har gjort kollen, hur följer ni upp det?
Men vi berättar om det såklart. Vi berättar transparent och öppet. Det här, men ser att det har varit en partiledardebatt och sen så ser ni att det där och det där och det där stämde inte. Hur tar ni det till nästa debatt då och konfronterar dem, eller hur går det till? Vi väntar inte till debatt. Nej? Vi springer efter dem och säger, men du sa det här, det stämde inte, vad menar du egentligen? Aha. Så att vi går tillbaka. Och sen försöker vi också samla, när vi har gått till botten och sett att de här uppgifterna stämmer inte, så försöker vi samla det här. Och det finns förstås i tv-programmen, det finns på vår nyhetssajt. Men sen i år så har vi är på väg att starta en sajt tillsammans med flera andra medieföretag. Med Sveriges Radio, med Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet. Vi kommer göra helt oberoende granskningar. Vi kommer samla dem på samma sajt så att det är lättare att hitta den. Och som förebild så har vi sajter som man tidigare gjort i Frankrike, Crosscheck, och i Norge faktiskt. Och vi har faktiskt använt det norska namnet i Sverige också. Så den sajten kommer att heta faktiskt.se och kommer komma igång här senare i april. Ja, jag tänker att det här är väl en reaktion på alla sociala medier. Många har inte tidningar idag, de kanske inte ens har en tv. De har sina slutna grupper på Facebook där kanske samma personer eller som har samma åsikter där då den här sanningen, när deras alternativa fakta eller deras sanning florerar hela tiden. Hur stor är risken, skulle du säga, att förvrängda alternativa fakta och falska nyheter tar sig in i nyhetsflödet? Det är klart att den finns. Den finns hela tiden. Och det är därför just vi ställer den där frågan både till dem som vi intervjuar, hur vet du det? Och sen går vi tillbaka och kollar. Stämde det som vi fick veta? Och det jobbet är viktigare än någonsin idag. Gäller detta bara SVT eller gäller det överlag, skulle du säga? Nej, men det finns ju som ett ideal för alla journalister. Ja. Det gör det ju. Sen är vi mer eller mindre duktiga på det. Men det finns som ett ideal för alla journalister. Säpo har ju varnat för att främmande makt kan komma att försöka påverka opinionen i olika sakfrågor inför valet. Hur skyddar sig SVT från det? Jag ska säga att vi gör som någonstans som vi alltid har gjort, för det går tillbaka till kärnan i journalistiken som är det främsta skyddet om det handlar om genomskåda desinformation oavsett vem det är som är avsändaren. Och det är att faktiskt gå in, att envist hålla fast vid att kolla fakta, att ställa kritiska frågor, att vara envis med det, att inte ge sig. Då skulle man väl då ta pendeln ända bort hit och man säger så här, finns det någon risk med att vara för källkritisk eller faktabaserad? Finns det någonting som, ja, men som skulle vara negativt med det? Jag tror inte att det finns någon risk att man alldeles för mycket försöker närma sig sanningen eller närma sig fakta. Möjligtvis att man uppfattas som lite jobbig på vägen, att man liksom inte nöjer sig. Men det är faktiskt journalistikens jobb att inte nöja sig förrän man har försökt komma ända in i roten. Ja. Jag berättade för dig igår att jag jobbade på SVT för några år sedan och då hade Eva Hamilton ett tal där hon berättade om att alla programledare på SVT ska synas mer i rytan, det ska ha rotation, så sportjournalister ska gå till olika program och allt för att få den här, som jag tolkade, det vet jag inte om det var hon menade, men att man ska skapa en relation till sin publik och därmed få mer tittare. Men det innebär ju också att en programledare kan komma från sportstudion in i nyhetssoffan och sätter sig med en politiker. Är det ett problem att en sportjournalist för en politisk diskussion med någon i kanske sakfrågor som personen inte riktigt kan? Det beror ju på vad det är för typ av fråga, men jag tror generellt sett att man ska ställa frågorna på de områden man kan. Sen är det ju svårt att vara journalist, för du ska ju klara av att ställa frågor om väldigt många olika områden, men vi jobbar ju med att man ska få lära sig ett område på riktigt, på djupet. Det ska vara jobbigt att möta Mats Knutsson som politiker. Jag tänkte ju säga Mats Knutsson. Ja, men han har man väl förtroende för, man tänker att den där mannen, han kan sin skit så att säga. Precis som André Pops kan vara jobbig att möta om du är idrottare. Ja, men om André Pops då inte kanske besitter ens en promille av vad Mats Knutsson och ändå ska sitta och ställa frågor till en politiker nu ett valår.
Behöver man inte kräva mycket av André Pops då, att han ska läsa på? Man ska alltid kräva mycket av journalister, men framförallt så har ju den som är programledare, oavsett vilken fråga det är, har den ju många journalister som hjälper till. Den har ju en hel redaktion i bakgrunden. När vi står här så jobbar ju flera hundra journalister på SVT just nu med att ta fram vad som är viktigast i Sverige och världen idag. Just nu så tror jag det är uppenbart att väldigt många jobbar med det som händer i Syrien. Jag vill bara ställa en avslutande fråga, och det handlar om, eftersom det är valår, hur arbetar SVT för att vi då, folket, ska kunna göra väl underbyggda val när vi ska rösta den 9 september? Vi är envisa och vi kommer inte släppa. Vi kommer inte släppa taget, utan vi kommer ställa frågan, hur vet du det? Och vi kommer kolla om det du säger stämmer. Tack så mycket. Hanna Stjärne. Tack, Hanna. Nu så kommer vi in på den sista punkten av dagens manifestation. Vår nästa gäst är försäkringssäljare. Han kom in i riksdagen redan som 23-åring. Han är Centerns forskningspolitiska talesperson, Fredrik Christensson. Hej Fredrik. Hej, välkommen. Tack så mycket. Jag vet att du jobbar ju, du är ju centerpartist, och en av dina kärnfrågor är, hur ska man få fler unga i jobb? Vad säger forskningen där? Det finns rätt mycket på det. Jag blev ju förvarnad om den här frågan innan. Ja. Dels så har ju staten har ju ett institut, IFAU, som granskar alla reformer som har gjorts på arbetsmarknad och utbildning, eller de flesta reformerna. Så där får man ju en del kunskap av reformer som har gjorts och varför det har skett och så vidare. Och även en del annan forskning. Det finns en forskare i Lund som jag har träffat som pratar just mycket om vägvalen till gymnasiet, att många ungdomar väljer fel där. Och det är ett av problemen med varför ungdomar inte kommer in på arbetsmarknaden. Men det är ett väldigt brett område, det finns flera aspekter, och både när det gäller arbetsmarknaden i stort och incitament för att få människor i arbete. Men delvis görs det lite offentligt med IFAU, men också finns det på våra lärosäten och universitet. Tack för det. Nu ska du få, vad ska du prata om? Ja, hur vet du det? Hur vet du det? Ja. Varsågod, varsågod. Tack så mycket. Det är ju fantastiskt att vara här, och en sån här solig dag där både vi i Sverige på flera platser, men också runt om i världen, manifesterar och lyfter fram forskning och vetenskap. Och det är ju ett extremt viktigt område, för att det är med och bidrar till den utvecklingen vi har i samhället, till välstånd, till nya kunskaper som får människor i friskare och kan leva längre. Och det är ju väl värt att fokusera på. Och jag blev väldigt glad när jag fick höra om kampanjen som lyfts och presenteras här idag, Hur vet du det? För jag tror att den frågan behöver vi alla ställa oss, och vi behöver vara lite självkritiska ibland också på det området. Men just utifrån ett politiskt debattklimat som jag ser idag, har ett väldigt stort fokus på spel och på person istället för på de politiska förslagen som läggs fram, så tror jag det är oerhört viktigt att just lyfta frågan, hur vet du det? För att få fokuset på de politiska frågorna som vi presenterar, eller regeringen presenterar, eller alla, eller som kommer upp i det politiska samtalet. Och jag tror också det är viktigt i det sammanhanget som politiker att våga stå upp för och förklara när saker antingen är beslutade utifrån fakta och kunskap, eller utifrån en mer ideologisk aspekt, eller som det oftast handlar om, en politisk avvägning mellan olika intressen, för att just få det fokuset. Men det handlar inte bara om att politiken tar den här rollen. Den här rollen behöver vi ta allihopa, när man sitter på fikarasten, när man sitter på jobbet, eller när man är i skolan, eller när man pratar med sina kollegor, eller vi i riksdagshuset när vi pratar med våra politiska motståndare, eller de i våra egna partier, när vi diskuterar olika förslag och lyfta frågan, hur vet du det? Vi har ju en demokratisk process i Sverige som är ganska väl fungerande utifrån aspekten, hur vet du det, med att det krävs ganska lång tid med utredningar för att förslag ska komma fram, det ska skickas på remisser och så vidare. Och det är väldigt bra, men det är också en del av frustrationen som politiker. För å ena sidan så vill vi ha väl underbyggda politiska beslut, å andra sidan vill vi att vi ska få till en samhällsförändring ganska snabbt. Och det är en politisk svårighet som jag ser som kommer behöva hanteras framöver.
Men avslutningsvis, för att lyfta på just temat hur vet du det och forskningen. Jag hoppas verkligen att det kommer bli ett större fokus på de politiska förslagen och just även inom forskning och vetenskap, där det behövs ett ökat fokus för den fria, oberoende forskningen som var egentligen grunden till hela Mars for Science, och stärka det. För vi ser många länder runt om i världen där vi ser en oroande utveckling för den fria forskningen. Där måste Sverige vara väldigt tydliga, och jag hoppas innerligt att det blir tydliga frågor till oss politiker vad vi faktiskt vill göra för att skapa en mer fri och oberoende forskning. Och när vi har presenterat våra förslag, då får vi väl också hoppas att ni ställer frågan, hur vet ni det? Tack så mycket. Tack så mycket, Fredrik. Tack. Ja, nu kommer vi in lite på tungvikterna på oss politikerna, och forskning och utbildning är ju en viktig ingrediens för att Sverige ska hålla sig i framkant och vara konkurrenskraftigt både inom kunskap och kompetens. Och dagens sista talare har verkligen djup kunskap inom detta, men så är hon också vår minister för högre utbildning och forskning. Ge henne en varm hand, Helene Hellmark Knutsson. Hej Helene. Hej, tack så mycket. Hur är läget? Jag ska erkänna att jag är lite jetlaggad för att jag kom hem från USA i morse. Jag har förstått det. Vad har du gjort där då? Nej, men jag har varit där och deltagit i en stort life science-konferens där jag var inbjuden att tala, som handlar just om svensk-amerikanska både samarbeten men också investeringar. Men sen har jag faktiskt också haft en del möten både med administrationen och en del organisationer, bland annat AAAS som är en av initiativtagarna till just Mars for Science under förra året. Så att det var otroligt spännande att få träffa dem och berätta att jag skulle hit idag och att de har en stor manifestation imorgon såklart. Eller idag menar jag. Du ska få göra ditt anförande så kommer jag ställa några frågor efteråt. Ja. Tack så mycket. Tack. Ja, tack så mycket för möjligheten att vara med här. Och en sån här dag så är det ju svårt att se några direkt mörka moln på himlen om man ska hålla sig just till fakta som vi hörde här tidigare eller till sanningen. Men det är ju ändå så att vi lever i väldigt osäkra tider. Det är mycket som är uppe för diskussion och ifrågasättande. Samarbeten, institutioner, samhällskontrakt som vi har haft under en lång tid är både ifrågasatta och uppe till någon typ av omförhandling. Och i det här, när människors tillit till det som har varit inte längre är lika starkt, så stärks populismen och de högerextrema krafterna. Det gör det här i Sverige, det gör det i Europa och det gör det också i USA. Och vi ser ju allt mer utav både faktaresistens, desinformation och hur falska påståenden sprids på helt nya sätt. Och vi ser också en utveckling där åsikter likställs med fakta i debatter. Och där ingen egentligen riktigt vill ta ansvar för det som publiceras eller sprids på de här nya sociala medieplattformarna. Jag hoppas verkligen att det kommer bli en förändring av detta, men det känns som det är en lång väg dit. Och just det här om något är vetenskapligt belagt eller ens grundat på någon typ av fakta alls blir allt svårare för vanliga människor att faktiskt se. Och den här tekniska utvecklingen, den har ju öppnat för onyanserad propaganda. Och den propagandan är ju på inget sätt nytt för oss, och kanske framförallt inte i Europa. Vi har sett det under det förra seklet inte minst. Men det är minst lika viktigt att vi klarar av att möta det här idag precis som då. Och att vi stärker våra medborgare i att just kunna vara kritiska granskare utav allt det som sprids nu på ett otroligt mycket mer kraftfullt sätt än tidigare. Och därför gör det mig så glad att se att ni är så många som är här idag. För de här frågorna är ju minst lika viktiga som de var för ett år sedan när vi också sågs vid den stora manifestationen. Men just i år när det är valår så är det otroligt viktigt att vi får ett bra demokratiskt samtal. Och där människor faktiskt ges möjlighet att ställa den här frågan. Hur vet du det?
Och jag vet att ni kommer göra en jättestor insats för att vi ska nå dit. Och jag vill börja med att tacka er för detta som ni gör idag, men allt annat viktigt arbete ni gör. Tack så jättemycket. Tack Helene Hellmark. Jag tänkte säga bara en sak till om jag får. Ja, förlåt. Varsågod. Tack. Och det är bara en sak om just investeringarna i högre utbildning och forskning. För jag är glad att tillhöra en regering som ändå fortsätter att investera i både fler utbildningsplatser men också fortsätter att investera i forskningen. Och att det finns ett väldigt brett stöd för detta i vår riksdag. Att vi ser det här som grunden för att bygga just öppna demokratiska samhällen. Och just med anledning av att jag var i USA så kan jag säga att där är tryggheten i att det här är utvecklingen inte lika stor. Presidenten la ju fram ett förslag till kongressen där han faktiskt skulle skära ner på forskningen. Men då visade det sig att det här demokratiska systemet håller faktiskt, så att de folkvalda satte sig emot det. Och det gjorde att nu utökades budgeten för forskningen i USA istället för att den drogs ner. Och det var fantastiskt bra. Och det är det som jag vill också säga, att det är viktigt att vi verkligen ser till att det här också kommer alla till del. För vi har också en utbildnings- och kunskapsklyfta i Sverige. Vi har den mellan stad och land. Vi har det mellan människor beroende på om de kommer från akademiska hemmiljöer eller inte. Och vi måste se till att alla kan få ta del men också få möjligheten att utbilda sig vidare över hela sitt land. Oavsett var man bor eller oavsett vem ens föräldrar var. Och jag får ju ofta höra den här frågan, ja men ska alla bli akademiker? Och nej, alla ska inte bli akademiker, men alla ska ha möjlighet att ta till sig akademisk kunskap. Och det ska vårt skolsystem lägga grunden för. Och det gör så viktigt att våra lärosäten också samverkar med det omgivande samhället för att sprida den akademiska kunskapen till alla. För det har alla rätt till. Tack! Tack! Vi har ju haft ett... en liten digital frågelåda. Och då har det kommit en fråga från publiken, från någon i publiken här. Och då läser jag den rakt upp och ner så får du svar på den. Söker politiker, alltså du då, svar på frågan, vad talar för att jag har fel? Jag ska säga att vi... Svara ärligt nu. Vi behöver väldigt sällan söka det, därför att det brukar våra opponenter göra åt oss. Och det är det som också är viktigt att komma ihåg i en vital demokrati, att det krävs faktiskt att man har oppositionspolitiker som också hjälper till att ställa den här frågan. Hur vet du det? För att det är då som man blir granskad och det är då man måste verkligen gå tillbaka och titta, ja, vet jag det här? Sen vill jag bara också med anledning av det panelsamtal som var med politiker understryka det som sades där, att vi behöver fakta och kunskap för att kunna göra kloka beslut. Men det som politiken lägger till är också en ideologisk värderingsnivå om vilket samhälle man vill ha framåt. Och det gör att kunskapen är bara basen. Sen kan vi ändå komma fram till lite olika saker i de olika partierna. Därför att vi just har olika värderingar och olika synsätt på vad som driver samhället och människor. Och det måste också få utrymme i den här granskningen. Och det tror jag också är viktigt att journalister inte glömmer bort. Att allt det är inte bara fakta, utan det finns en värderingsdimension som vi ska vara rädda om i en demokrati också. Så är det. Du har ju länge varit kritisk mot hur vissa länders demokratier fungerar. Du pratade om det förra året. Då skulle jag bara ställa avslutningsvis frågan. Kan vi kalla oss en demokrati om politikerna och framförallt ledarna inte ger oss då folket rätt faktaunderlag? Kan vi kalla oss fullt ut en demokrati? Jag tänker på det som händer i Ungern till exempel. Precis, och det finns ju grader och rankningar som visar hur utvecklad ens demokrati är. Och jag skulle nog vilja säga det, att om du ska ha fullt utvecklad demokrati så bygger ju det på några delar som du bara måste ha. Öppna fria val är ju självklart en av de sakerna.
att alla som är medborgare kan ställa upp också i de fria öppna valen oavsett vad de har för utbildning. För det hörde jag förra året att en del tyckte att nej, man måste ha minst en kandidatutbildning för att få sitta i riksdagen. Inte så demokratiskt, nej, nej. Utan det är så att alla människor som är svenska medborgare ska ha rätt att också ställa upp som kandidater till våra folkvalda församlingar. Men sen behöver vi en fri granskande media, men sen behöver vi också starka institutioner, och det är här jag vill säga att våra högskolor och universitet har en så oerhört viktig roll för att Sverige ska fortsätta. Att de har fri forskning, stor autonomi. Det betyder att vi kan vara fullt utvecklad demokrati. Men då vill det också till att man sprider den kunskapen till alla människor. Och vi är bekymrade över det vi ser, inte bara i USA utan just här hemma i Europa också, till exempel i Ungern. Men i maj så kommer vi samlas många högskoleforskningsminister i ett stort Bologna-möte i Paris där de europeiska länderna ingår och många fler ingår för att diskutera den fortsatta Bologna-processen. Och där är ju min intention, och jag hoppas också att de andra nordiska länderna kommer vara med, att vi ska just lyfta de här frågorna som en del i hur vi fortsätter och utveckla våra gemensamma högskolor och universitet. Det är väl bara att säga till de här länderna, alltså bara, använd hur vet du det, så exakt, kommer mycket ordna sig. Tack så jättemycket, Helena Hellmark Knutsson. Tack. Tack. Då så vill jag tacka alla som har kommit till denna manifestation. Vad har vi då lärt oss? Ja, fråga försynt. Hur vet du det? I ett samtal, i en debatt, nu när det är val, men inte minst till dig själv. Och den här manifestationen har inte varit möjlig om det inte varit för de här 75 organisationerna och företagen som bidragit ekonomiskt och med sin kunskap och sitt engagemang. Ingen nämnd, ingen glömd. Vi ska nu avsluta med att prata med initiativtagaren. Det är hon som har stått här nere hela tiden från Vetenskap och allmänhet. Manifestationsgeneralen Lotta Thomasson. Ge en applåd. Tack så mycket. Har det varit kul? Jättespännande. Väldigt bra samtal tycker jag, ja, här på scen. Ja. Mm. Vad händer nu? Hur fortsätter kampanjen? Hur vet du det? Ja, den kommer hålla på fram till valet. Och ja, det är upp till oss nu. Vad vi gör med den här frågan. Hur vet vi det? Som du sa, det är dags att börja ställa den till oss själva. Till politikerna i valrörelsen. Till varandra. Till media. Till forskarna. Och vi kan ju inte alltid kräva ett svar. Men det är inte det som är meningen. Utan det är kunskapen och öppenheten. Så att vi vet vad vi ska basera våra beslut på, helt enkelt. Tillsammans så kan vi göra det här verkligt. För demokratin, för öppenheten, för dialogen. Hur vet du det? Eftersom det också har fokus på att det är valår i år, hur ska ni, det får bli en absolut avslutande fråga. Hur ska ni förmå politiker nu då att luta sig mer mot vetenskapliga belägg? Det är ingenting vi kan göra ensamma, utan det är det vi gör här idag. Vi samlas, vi gör det gemensamt. Om alla frågar sig hur vet du det lite oftare, så kommer vi att påverka även politiken. Och nu är det slut. Hur vet du det? Därför att jag säger det. Tack så mycket för idag. Tack.